Lottas trista besked till Mikael bekräftar beslutet. Sambon Mikael Sandström får klara sig utan sin älskade Lotta Engberg i påsk. Lotta Engberg har i alla tider underhållit det svenska folket. Det spelar ingen roll vilken årstid eller högtid som råder, Lotta ser alltid till att vara där och bjuda på en show. När tv-publiken applåderat har Lottas familj tyckt att det varit desto tråkigare. De har fått fira diverse högtider utan Lotta, då hon varit upptagen med att jobba och ratta program som Bingolotto. Eftersom det populära spelprogrammet sänds i anslutning till midsommar, jul, nyår och påsk blir det därför en hel del firanden med familjen som Lotta tvingas avstå. Lottas beslut utan Mikael. I år kommer hon återigen stå i rutan och vägleda alla bingotittare. Att göra påskbingo är en kär tradition i Lottas liv och själv beskriver hon det som ett sant nöje. Hon kan inte minnas tillbaka hur det var att fira påsk utan att göra bingo i rutan, men oavsett vad är det en tradition hon inte skulle vilja vara utan. Nu har jag varit på påskbingo i 10 år, så det är påsk för mig. Jag har inget minne sedan tidigare, det är påskbingo som gäller, säger Lotta Engberg till Svensk Damtidning. Lite tråkigt. Sambon Mikael Sandström är van att se Lotta göra bingo på diverse högtider. Bland annat fick han fira midsommar själv när Lotta gjorde midsommarbingon i TV4 för 2 år sedan. Hon kommer på midsommardagen istället, men det är lite tråkigt. Men det är som det är, vi får köra de traditioner som finns i min familj. Hon blir ensam hemma, lite dystert, sa han då till Expressen.